Jag heter Andreas Hanning, kommer från Chalmers Industriteknik och jag är här för att presentera då vårt projekt som heter Reduce delade kök för ökad resursanvändning och minskad energiförbrukning. Men Reduce är ju det korta namnet och det kan ju spela på att vi kan i de här köken reducera en sås också och se så att vi kan minska både användningen och göra någonting mycket godare. Det är inte Chalmers Industriteknik som leder det här projektet, utan det är vår kollega i projektet, Filip från Nordish, som leder det, men han kunde inte vara här idag, så det är jag som presenterar. Vad är det vi ska prata om? Eller vad jag ska presentera? Det är en snabb bakgrund till projektet. Vad är det för mål vi har? Vad är det vi har gjort för aktivitet hittills? Och lite resultat. Det är ju ett år kvar i projektet, så än så länge har vi bara sett de första stegen. Och lite visa på vad är det vi gör framöver, helt enkelt. För att ge en bakgrund. Bakgrunden till det är ju i att vi har sett att i ett restaurangkök så finns det mängder med verktyg och maskiner som används till en viss del, eller kanske inte alls, ja, åtminstone väldigt lite. Så det installeras mycket material i form av rostfritt stål i ett kök och det kanske bara används under en viss tid på dagen, helt enkelt. Men många av de här maskinerna, de drar också mycket energi. Så finns det något sätt där vi kan nyttja de produkterna som redan finns i befintliga kök på ett bättre sätt? Till exempel att dela ett kök. En restaurang som kanske bara har lunchservering har möjlighet att också ha en partner som jobbar på kvällen, till exempel. Eller någon som har eftermiddagsservering har möjlighet att ta in någon som kan jobba med catering på förmiddagen, helt enkelt. Så vår frågeställning i det här projektet är: kan konceptet delade kök bidra till att höja nyttjandegraden i de befintliga köken som finns? Och om normen i framtiden ska vara att vi mer ska dela och nyttja resurser bättre, hur ska vi då göra för att bygga ett så bra kök som möjligt? Vi är ett gäng partners med i projektet, Chalmers Industriteknik, och sen så har vi Nordish Markets och Burgsvik Group som är med utifrån restaurangperspektivet. Burgsvik äger här i Göteborg Trädgården, till exempel, som är ett av de här köken där vi testade tillsammans med Nordish. Och sen så har vi företagen Preopening och Epinium med också, som har bra koll på både vilka typer av material som installeras i köken och hur vi bygger kök på bästa sätt. Och det vi ska göra i projektet med delmålen är att vi ska göra en kartläggning över hur det här ser ut internationellt sett. Vad är det som har genomförts? Vad finns det för exempel? Vi ska vidareutveckla ett delat kök som redan pågår, där Nordish och Burgsvik jobbar gemensamt i ett delat kök och sen utveckla ett nytt delat kök tillsammans. Utifrån det så ska vi ta erfarenhet och se hur ska ett koncept se ut om du verkligen bygger redan från början för att det ska vara fullt delat kök, helt enkelt. Och så ska vi identifiera utmaningar och hinder, speciellt för fastighetsägare men också då de företagen som är med och delar kök. Vad är det som påverkar och gör det svårt? Och sen så ska vi också designa ett konceptförslag för en plattform och försäljningskanaler i det fallet där det finns flera företag som delar samma kök. Kan man i sådana fall också då leverera via gemensamma plattformar. Och slutligen göra en miljöanalys för att se, är det bättre om vi har delade kök? Energianvändningen kanske är egentligen samma, vare sig du gör det i två separata kök. Men just materialanvändningen blir ju en stor påverkan om vi slipper bygga två stycken kök för att leverera samma mängd och samma kvalitet på maten. Eller förhoppningsvis bättre kvalitet. Det vi har gjort hittills är ett gäng workshoppar i projektgruppen och även bjudit in externa aktörer som till exempel då fastighetsägare för att få deras syn på frågan. Vi har gjort en nulägesanalys och sett hur ser nuläget ut. Gjort också platsbesök i det här delade köket som används i dagsläget för att se hur jobbar man tillsammans, vad är det för saker som är mitt och ditt, vad är det vi kan dela på, vem har ansvar för olika saker. Och sen så att det är ett pågående arbete med att testa i vardagen, helt enkelt, där Trädgården och Nordish jobbar tillsammans i samma kök. I omvärldsanalysen så har vi sett att det finns exempel på delade kök på olika ställen i världen. Men där är det lite mer utifrån en Airbnb-känsla i att ja, men du kan komma in och testa eller vara en stund i vårt kök. Så det är ett spår att gå. Medan det andra spåret kanske är att vi är två aktörer som är samtidigt eller tre aktörer som är samtidigt i köket. Så det kommer vi undersöka under projektet för att se vad är det som funkar bäst. Vad är den troliga vägen framåt?
Vi har även jobbat med backcasting internt i gruppen för att se, vi vill ha de här delade köken i framtiden, men vad är vi nu och vad är det då för steg som behöver tas? I den processen så har vi tittat på bitar som, vad är det för kunskap vi har både idag och vad vi behöver? Vad är det för teknologi som behövs för att det här ska funka? Vilken infrastruktur finns kring kök för att göra det på bästa sätt? Vad är det för marknad som kan hantera den här typen av produkter helt enkelt? Vad är det för lagar och policies som styr och påverkar oss i den verksamheten? Den sista som faktiskt är väldigt viktig är ju kultur och normer. Hur fungerar det att jobba i ett delat kök? Särskilt om du kommer in två olika eller tre olika företag och organisationer och kulturer på samma plats. Så här är viktiga punkter som har kommit upp. Där utfallet för den här workshopparna, den är blurrad för att jag inte har tänkt att visa exakt vad vi har skrivit på post-itarna. Men sammanfattningen är ju där att vi har ju lagar policies. Vem har ansvar för någonting i ett delat kök? Det måste utredas. Kunskap här kring hur bygger vi bäst fördelning eller är det att det ska vara modulärt och vad är det i sådana fall som ska vara det modulära? Bara för att avsluta nu så där vi står i dagsläget är att vi har identifierat många utmaningar som behöver fördjupa analysen. Vad är det som gäller för alkoholtillstånd om vi har ett delat kök? Brandsäkerhet, arbetsmiljö, försäkringar. Det är en mängd olika frågor som kom in om flera olika företag ska verka inom samma ram som då är ett delat kök. Så det här kommer vi titta vidare på i projektet. Nästa steg är att det kommer uppstarta ett delat kök till hösten i projektet. Vi kommer gå in på den här miljö- och energi, material- och energianalysen. Sen så att ett förslag på hur man bör bygga ett delat kök från scratch ska tas fram. Så med det sagt, det var kort om projektet Reduce.